En vägbeskrivning. Vi skrev en vägbeskrivning från SFI till Munktell-arenan och sedan gick vi efter den. Lite justeringar fick vi göra för SFI. Först gick vi rakt fram mot gallerian. Där tog vi vänster. När vi kom fram till Fristadstorget tog vi snett till höger. Vi gick över torget till Nybrogatan och fortsatte mot ån. När vi kom till ån gick vi över Nybron. På andra sidan bron gick vi till vänster. Vi gick längs med ån tills vi såg en rondell. I rondellen gick vi till valvet. Vi gick igenom valvet och fortsatte rakt fram, ungefär 200 meter. Där låg Munktell-arenan till vänster. Inne på Munktell-arenan kan man göra många olika aktiviteter. Man kan till exempel spela boll, träna friidrott, spela pingis och spela minigolf. Här är en karta över vad man kan göra på Munktell-arenan. Det finns många sporter att välja på och det är många föreningar som har aktiviteter för barnen här på kvällstid. Lite pingisträning blev det också. Bravo! Bravo! Vi träffade ett gäng pensionärer som spelar pingis varje måndag och torsdag. De sa att SFI ska få komma och spela pingis i ett integrationsprojekt. På vägen hem gick vi en annan väg. Vi passerade Munktellmuseet, Munktellbadet och en annan fin bro. Det var en trevlig promenad.